William Nylander, 2-målsskytt ikväll. Vilken match du gör? Nej, men det var ganska fina passningar som man kunde hänga dit. Det var ganska kul. Hur tyckte du att det funkar i samarbetet med dina kedjekamrater ikväll? Nej, jag tyckte vi hittade varandra bra och där vill vi bygga vidare på. Så det kommer bli tuffare matcher framöver, så att det gäller att bygga på det här och jobba vidare. Hur sammanfattar man annars den här tillställningen mot Danmark då? Det blev lite tajt där mot slutet, kanske tog lite många utvisningar, men lyckades vinna ändå, så att vill bygga vidare på det vi gjorde bra idag. Nu är det bara en gruppspelsmatch kvar innan slutspelet drar igång. Om du skulle sammanfatta din egen insats så här långt, hur lyder det då? Nej, men jag tycker vi har spelat bra och kanske velat tagit några poäng där mot USA när vi torskade. Så att, men annars tycker jag vi har kunnat skapa mycket grejer och blivit bättre och bättre. Hur mycket mer finns det att hämta i ditt spel om? Nej, men jag tror att det finns mer att komma här framöver. Jag måste få fråga innan jag släpper dig. Våran kommentator Lasse Granqvist uppmärksammar att du håller på väldigt mycket med ditt tandskydd. Hur kommer det sig? Ja. Jag vet inte, bara ha det i mun. Vill inte ha det någon annanstans. Tack.